Okej. Okay. Tjenare, tjenare fan. Denna gången har varit lite smått och gott. Ja, men, ja. Va? Nej, jag fattar inte när det börjat. Okej. Okay. Nu har vi gjort det. Ja, men tjena, tjena fan. Listar tjena, tjena fan. Fan. Fan, ja. Denna matchen, denna gången ska vi ändra lite grejer. Eftersom att vi har fått på hacker, då ska vi ha claimer på nästa på alla våra hackers. Eftersom att vi ska få kills med C4 eller claimer, och då tycker jag att det är lättare med claimer. Där har vi hacker, kan vi byta? Nej, så. Claymore och Claymore. Så kanske vi kan sätta dem som inte har Claymore, kan vi ha. Den kan vi ha Claymore på. Den kan vi ha Claymore. Den kan vi ha motion sensor precis. Claymore. Ja, det blir motion sensor på en klass. Men det skiter vi. Stabilt. Ja, sen så tar vi bort Welly Petty. Fast det är ju smoke grenade. Welly Peat. Ja. Så vi har den. Så vi fick ju lite grejer förra gången. Scavenger Pro fick vi. Och just det, sen ska vi byta attachment på våran AG. Jag blir så trött på den när den. Nej, jag tycker inte den är bra med suppressor. Den är väldigt dålig. Så vi köper dual mag på den. Ja, och sen Kirchvik då country vi ska vi få. Så vi bara sätta igång. Ja, kör domination. Ja, vi kan köra domination, ja. Det låter bra. Jaha, jaha, hoppa in. Hoppa in i match. Ska vi se var det står. Nu ska vi se hur det går. Fan vad de pratar. Jag kan inte höra dem. Nej, det var ingen mic till. Nej, inget ljud. Inget ljud precis. Nu ska vi se. Vi ska köra med AG, vi ska få lite kills med den. Har du redan kommit in? Ja. Aldrig börjat. Ja, typ. Så vi får bara springa och. Jag går runt. Nej, det gör jag inte. Vi går raka vägen på. Det verkar som de har. Åh, oh, shit! Åh, oh, då har vi två stycken där på med Ghost. På A-flaggan. Fast jag dödade den ena, tror jag. Spring runt där. Ja, men. Jag har bara tre pinnar. Har du bara tre pinnar? Ja, det var inte snällt. Man känner hur det lagar lite. Fan, ska vi ta den här rollen? Ja. Kamsi, kamsi. Ja, cool. Bakom dig. Vi tar han. Vi ska få en kant i Uiba, så blir jag nöjd. Ja då. Tror du? Ja. Är han vid A-flaggan då? Ja då. Fan ghost allihopa. Ja, jag vet, jag märkte. Jag tar bakom Jakob. Jag tog den ena, ta den andra. Jajamensan. Jag vet inte vad de är, jag har ingen aning. Det sitter ända uppe i fönstret, Jakob, i alla fall. Fick han. Där var en, jävla jag drog av mig den, satan. Ja, jag lägger den. Ja. Sover bra. Över B la jag min. Nu tar de av Jakob, de tar. Shit vad lagar, ah bombare, shit ah bombare. Hit bakom Jakob. Gjorde du? Jag tror det. Spring. Spring dit. Jag kollar här. Nu ska vi ha den. Nu ska vi ha den, för nu kommer en care package. Fan, jag kommer inte hinna ta in den. Kan jag igen alltså, de är envisa va? Jag kommer inte hinna, satan. Jag spanar in här. Ja, jag ska på väg hitåt. Vad är de? Ja, jag är ett. Ja, där var den. Ja, det är två som inte kör någon gott. Ja, de är bara fyrst. Ah, satan, de är vid C. Ja, jag vet vad de är. Så jag slänger min nejpåfläck. Ja, vi. Om de kunde, om de skulle kunna få en. Ah, satan, han dödar mig med jävla. Satans second chance. Han kommer runt.
Nej. Han sprang iväg. Ser du honom? Han är där bakom. Nej, jag frågar publiken. Ja då. Det var en centrigen, eller en, vad heter det? Så som skjuter ner saker. En centrigen heter det. Sitter jag och hör något? Ta Jakob! Shit, vad fritt. Allt flyger. Spy plane. Jag kommer bakom. Kasta granat. Boom. Ja, fick jag. Jävla. De laggar, tror jag. Nej, det är vi som gör det. Är det vi som laggar? Ja. Jag lade ner på söken på C. Kablash. Fick vi en kill? Jajamän, en kill fick vi. Två kills. Vad fan är de nu då? Jag springer till jag och kollar. Ja, men de där spåren. Ja, det är två kvar. Båda har ghost då. Ja, nu kommer det lite nere. Men alltså, om man har en motion sensor, kan man se dem då ändå? Utan ghost? Om de inte gör sig. Nej, alltså det, även om man har ghost eller? Ja, det syns ändå. Vad gör man ifrån sådana behöver du hack på? Fan, det kommer ju inte in. Det kommer ju in. Nu kom de. Har käften powder. Vad är det? Har käften powder. Ja, skit. Men herregud. Ja, det var ju lätt vinst. Jaha, ja, det var en fin vinst. Men det fulla var att de kom ju in. De hann hela, inte. Hela laget livade sig kom det nya så de hann inte connecta. Okej då. Ja, 25-4. Inget att klaga på. Nej. Ja, han får ihop 6000 XP. Det var inte hela penkat. Ja. Vad hej. Vi säger hej då. Hej då.